gas. Ibrahimović looking for the second chance. Score! The buzzer goal! And the Galaxy pull one back. They're not done yet. Ibrahimović kan göra fyra mål. Ja, det är inte helt otänkbart, för nu är ju hårt ute. Och det blir det! Det blir mål! Det blir mål! Det är det värsta jag har sett! Det är inte klokt! Han cyklar in den där från 25 meter. Den är bra, flera svenska spelare, och titta här, en bicykleta, eller två stycken, varför inte? Zlatan Ibrahimović två gånger om såklart. Ja, den där bedöms som...